typ här någonstans. Så det blir här. Far away. Se vad fan blir det. Rätt ner där, va? Vid west typ, va? Ah, eller north. Jag tror jag kommer hamna vid Getka. Där nere är en fin liten by. Då är jag en precis. Och det kommer lite landa typ två vidare vid er. Då tar vi fight summons camp över. Ja, där landar du. Och landar i det stora huset här borta. Mm. Ja, där sprang han in. Bort. I huset här borta. Och där kommer jag till. De är inne här nu. Passa här nu. De är längst borta. Spring efter dem. De är där borta. Kör! Eller bakom. Ja, mina nävar. Här inne. Akta det andra huset med, det är där också. Jag sprang upp. Ja. No. Oj, här nu ser. Nu har vi dem. Taket. Som är huset längst bort. Här ligger den fyra. Det är väl två väskor här. En tredje person. Alla där borta, eller? Mm. Kan vara en... Jag tror han har sprungit ner. Men nej. Där kommer henne! Högsidan där. Oh! Han ligger. Åh, en kopp, en kommer in. Shit. Här någonstans. Jag har ett first aid, jag slänger ut. Han kommer krypandes. Ja, nej. Ta detta. Fort, nej. Jag kollar på dem. Jag har det. Jävla, akta där, det är en som lever fortfarande, så du fattar. Oh, jag fick en. Fan, tog du han med en jävla crossbow? Det är det som lade. Ja, det var... Någon som laddade, eller? Här ligger en M4 till om någon ska ha sån. Hans kroppar. En till där någonstans ju. Undrar om det var han som var på taket. Han ligger bara jag. Hittar så vi kan kasta upp massa grejer på honom. Han hade ju shotgun. Han är ju kvar där bara. Finns det inget annat högtaget kan... Men om det hade ju shotgun på sig. Stanna på det. Fan, inga skott i den här jävla... M4. Jag har fan inte många. Jag kör med... Ja, det var du. Den här jävla crossbowen så länge. Mm.
Är ni genom det här huset? Är där? Här ligger Ako, hämta Ako här. Hon sprang igenom det här huset. Så han vill droppa MP:n och ringa. Jag har bara 29 skott på MP:n. Ja, jag också. Vi kan vinna för ringen i alla fall. Den kommer vara typ på oss. Ska jag. Red dot. Fuck. Där är det. Fan, jag skulle vilja ha mer skott till crossbowen alltså. Kolla upp i tornet. Nej, huset var inte kollat här. Jag hoppar in, men jag kollar aldrig över våningen. Det här är ju första. Nej, jag springer och hämtar. Springer iväg. Gimme crossbow ammo, vad fan? I need. Oh. Nu. Det är en lite längre. Så väl. Blå crossbow. Ballistik mask här. Fan så jävla. Behöver ingen bike just. Jag
in. Ge mig hjälm. Räddar jag mitt liv för dig? Skjuter en bakhuvud. Det är kul att vara skottbuvud på den palmen. Hjälm här inne. Vad är det för hus? Droppar den här väl? Den droppar jag här, fan! Vi kör mot den. Det gäller att campa nu. Här någonstans upp kan vi campa. Upp på taket. Kommer så här skitsäker. Över tre väskor. Bandage. Good shit. Ooh. Där åkte den. Ja. Kolla om, var det något bra eller? M249 och medkit. It. Så du har ett holographic sight. Shut up. Borde ha SKS ju. Ja, har du 8 gånger istället? Ja, jag har 4 ekog. Men jag kan prata om att byta till... Här ligger 8 gånger som istället. Ja. Så kan du ta det här. Okay. Vad fan är jag aldrig det? Jag har tjälat 4 gånger AKG också. Nej, jag var fri på slängare. Ta det andra. Till Akka. På väst. Så är du jävla. Så är fyra.
helvete staden alltså. Ja, jag behöver typ... väst eller någonting. Låg en level 2 väst här någonstans. På nedersta våningen. Ja, samma plå. Vad är det? Polisväst. Åh, oh, suppressor till M4. Där droppas en till crit på berget där uppe. På toppen. Han springer bara över dit. Mitten typ. Fan, kommer han ner från den här helvetesbyggnaden? Så. Typ mitten. Oh, jag kan steering distance 500 på min machine gun. Page up på en annan serie, eller? Så över till Muson. Kom igen och vilja. Ja. Här är ett bra vid gött ju. Vad jävla. Baiten ligger någonstans med. Fan vad gött var det här. Du har 8 gånger smä.
Kolla ner mot. Fan, det var så att. Ja, dit tror jag. Ja, där borta. Ja. S210. Där åker en bil. Nedanför, precis där nedanför. Den föran. Stannar. Jävlar, de är många. De ligger ner. Oträff. Oh, nice, träffar. Snyggt. Ohohoho. Det var stor snipe. Jag tänkte bakom. Det var stor Hej, Dallan. Ännu död. Bakom trädet är de. På nu 220, va? Eller 120 menar jag. SC prick nästan. Nej, någon. Jag fick inte kolla så mycket. De vet att. Ja, nu måste vi röra oss för döden. Nu vet de ju att vi är här. Vi måste dra med. Kunde komma. Ingen rösen. Fick en. Nice. Måste dra nu. Ring kommer. Ja. Spring! Bort nu. Yes, yes. In i garaget. Har ni... Och här ligger till sniper en kikpad. Jag sprang förbi. Knockad. Uff. Yes. Ah, det var han. Han gör knocken. Yeah, buddy. Yes. Börja oss igen. Men det, jag tror det är typ, det är två kvar av dem, tror jag. Fick ju tre. Man fick ju allihopa. Du dödade ju en. Jag knockade ju två stycken som dog. Ja. Den är ju out på. Ja, vi måste röra oss ändå. Vi snabbt in till buskarna där. Ja. Höger om oss. Ja, de är i snål och kött. Ja, det är de jävla gula husen där nere. Mm. Ja, men vi håller oss bland de här. Så. Ja, då kommer. Nästa är nog in i stan.
Det är inne i alla fall så här. Bakom verkar lugnt. Ja, bilen rullar långt. Jag tror inte kommer någon. Jo. Jo, nu kommer de bakom. Och där uppe, där uppe. NI60. Borde träffa. Det är två där. Nice. Nu har vi bytt på oss lite. En till träffan. Låt dem avsluta dem för de skjuter mot dem. Och 120 med 120 framför. Aj jävlar. En knockan. En till knockan. Akta 120. Det är ryggen, de hör ju nu. Nice. Så, nu. SC typ. Han var i halm. Till jävlar uppe. Ändå. Det är kvar en. Det är kvar uppe. Det måste vara en till uppe va? Bakom. Han är i buskarna 165 mässig. Har boosters och sånt nu. Krigare i mitten. Mm-mm. Han kommer springa snart här från SC 160. Det är tre kvar. Ja, du tror. Ja, jävlar. Jävlar. Han kommer springa snart. Här är safe. Fuck, jag är livrädd. Så shit. Det är två kvar. Det är två kvar bara. Då drog han här borta. Typ åt ert håll så vi kommer inte ringa med. Vänster eller höger? Måste ju vara i buskarna hittat då. Ja, det måste de ha. Bakom har det varit blått hur länge. Ligger ju typ här. Ligger ju fan. Ligger ju splittar. Jag kan inte plocka alla. Så har ni. Nej, bakom. Han kryper. Yes. Nice. En kvar bara. Mhm. Vi låter han komma till oss. Shit, det rör sig bakom mig. Där sitter han! Bakom. Mhm. Fick han. Yes! Chicken dinner! Yeah, baby. Oh, jag fick bara 6.